jag ingen mer på talarlistan. Är debatten avslutad? Svaret är ja. Då har följande yrkanden inkommit. Det har yrkats bifall till kommunstyrelsens förslag till beslut från Meri Wasberg, Socialdemokraterna, Tobias Hammarberg, Liberalerna, Robert Bilecki, Rättvisepartiet Socialisterna, Mehmet Kocksyrer, Miljöpartiet, Nafi Silgin, Vänsterpartiet, Petri Salonen, Centerpartiet, Marie Lidholm, Kristdemokraterna, Pia Lublin, Liberalerna, Samuel Skånberg, Vänsterpartiet, Johan Svensk, Miljöpartiet, José Galvez, Socialdemokraterna, Susanne Enman, Kristdemokraterna, Göran Svensson, Socialdemokraterna, Said Ramme, Miljöpartiet, Mattias Bernhardsson, Rättvisepartiet Socialisterna och Christer Erlandsson, Socialdemokraterna. Bifall till eget förslag från Moderaterna har yrkats från Martina Mossberg, Moderaterna, Sven Gustafsson, Moderaterna och Marietta de Pourbaix-Lundin, Moderaterna. Avslag till kommunstyrelsens förslag har yrkats av Christian Lindefjärd, Sverigedemokraterna, Dennis Askling, Sverigedemokraterna och Kenneth Waltersson, Sverigedemokraterna. Och särskilt yttrande har begärts att läggas från Robert Bilecki, Rättvisepartiet Socialisterna samt Nafi Silgin, Vänsterpartiet. Är yrkandena rätt uppfattade? Svaret är ja, avser jag att ställa dem mot varandra. Och som jag ser så finns det då två förslag till. Det finns ett avslagsyrkande. Det finns inget bifallsyrkande till eget förslag från Sverigedemokraterna. De har bara yrkat avslag till. Ja. Och då ska jag ställa dem alla tre då mot varandra och då ställer jag fullmäktigefrågan. Är det fullmäktiges mening att yrka bifall i enlighet med kommunstyrelsens förslag till beslut? Ja! Är det fullmäktiges mening att yrka bifall till förslaget från Moderaterna? Ja! Är det fullmäktiges mening att i enlighet med yrkandet från Sverigedemokraterna avslå kommunstyrelsens förslag till beslut? Då finner jag att fullmäktige har beslutat i enlighet med kommunstyrelsens förslag till beslut. Votering. Votering är begärd och ska genomföras. Då måste vi först se vad som är motförslag då till kommunstyrelsens förslag till beslut och då är frågan om vi kan ta den som är acklamation, motförslaget. Svaret är ja och då är det frågan om vad som ska vara motförslag och då finns det förslag från Moderaterna och det finns ett avslagsyrkande från Sverigedemokraterna och då blir det frågan om vad som ska vara motförslag. Är det förslaget från Moderaterna som ska vara motförslag? Ja. Är det avslagsyrkandet från SD som ska vara motförslag? Då finner jag att fullmäktige har beslutat att eget förslag från Moderaterna ska vara motförslag till kommunstyrelsens förslag. Är det rätt uppfattat? Svaret är ja och votering är begärt och vi har ringt i voteringsklockan. Jag tycker det ser ut som de flesta är närvarande, ser nog inga vakanser direkt i bänkarna. Är vi redo att gå till votering? Svaret är ja. Och då tänker jag mig följande voteringsproposition. Det som röstar för kommunstyrelsens förslag, det röstar ja. Det som det ej vill utan vill rösta för Moderaternas förslag till beslut, det om röstar nej. Är voteringspropositionen rätt uppfattad? Svaret är ja, och då kan vi påbörja voteringen. Mm.
är voteringen avslutad. Svaret är ja. Och då har fullmäktige beslutat med röstetalet ja 38, nej 23, ingen avstår och samtliga närvarande, så har kommunfullmäktige beslutat i enlighet med kommunstyrelsens förslag till beslut. Någon som önskar reservera sig, Moderaterna och Sverigedemokraterna,